Jag såg ett par glasburkar fyllda med enkronor och femkronor där borta på ett bord. Ja, det... Var har du fått dem ifrån? Eller vad ska du ha dem till? Det samlar jag i burkar. Och sen när jag har samlat färdigt burken full så går jag ner på banken och växlar ut dem. Ja. Så det är en sparbössa? Det är en sparbössa, ja. Och så blir banken så glad när de kommer tillbaka. Jajamensan. Men du ska syna dem också. Ja. Men det går lika bra att lämna i cigarraffären eller tobaksaffären. Vi sitter nu, Mats Olof och jag, hos Karl-Erik Hagberg, konstnären Karl-Erik Hagberg. Och det med anledning av hans utställning i Kronströms konsthandel här borta. Konstsalong, ska vi säga. Jag blev frapperad här utav, när vi kommer in i ditt hem, att det är mycket tavlor. Inte bara egna, utan också från andra kända, välkända konstnärer. Hur har vi bakgrunden till att du började med det? För det tydligen har varit ditt livsintresse. Oh ja, jag började när jag var riktigt på allvar, när jag var 15 år. Och måla. Och vårdade lite grann. Sen gick jag över till väveribolaget och blev mönsterritare. Var var detta du? Ja, Borås. Borås, ja. Viktigt. Och när jag hade slutat med det så gick jag över till att bli textilkonstnär. Så jag ritade upp mönster till tryckta saker på väv. Borås. Det var på den tiden, det var bra tider för Borås textil. Då var det bra tider för Borås textil, det stämmer det. Alltså du var designer som var intresserad av just det. Och då växte ditt intresse för tavlor kanske? Ja, sen började jag sluta. Ja, där och då började jag på allvar och måla. Var det var väl för... i, vilket år är det? Ungefär 45-46. Det var från kriget. Ja, då slutade jag. Slutet av kriget, så att säga. Så då började du på egen hand, eller hade du någon lärare? Ja, inte då just då, men och 50-talet så åkte jag till Paris. Och gick för en del konstnärer, mycket stora konstnärer i Paris faktiskt. Och där gick jag, där var jag i 3 månader måla. Och det var mycket lärorikt. Hade du någon kontakt med konstföreningar eller något annat? Eller gav det ut helt jag på egen hand? Jag går ut på egen hand, ja. Utan, och sökte kontakterna där nere? Ja, just det. Det gick så lätt, jättelätt. Och det var många som gick på den skolan. Och så gick jag på krokiteckning på kvällarna. Och det var också givande. Hade ni något sånt där litet konstnärsgäng eller sånt där? Vi bodde i en på ett hotell, ett litet hotell. Och där var även många svenska konstnärer. Så vi hade lite fester på kvällarna, hade det trevligt. Och måla på dagen. Ja, det hör väl liksom ihop med intrycken ordentligt. Jajamensan. Ifrån det franska måleriet. Det var den speciella lärare kända? Ja, en som heter Konrad Kickert. Mycket berömd i Paris. Han visade sina tavlor som han hade gjort under tiden som han lärde oss. Och bjöd in societetsfolk på onsdagar. Och även vi fick vara med på den här. Och så bjöd han på te och lite annat. Det var också trevligt. Och så visade han då vad vi som gick på skolan, vad vi gjorde till dessa människor. Och det var väldigt uppskattat. Du försöker en lärare att plocka fram elevernas speciella... Jajamensan. Jag ska försöka göra det. Ja. Och det var mest... det var ju mest... både landskap och vad det heter.
Inte porträtt eller nakenmålning? Nej. Stilleben, det mesta. Ja. Det var det mesta. Han gjorde en fantastisk stil. Men fick ni inte måla efter modell någonting? Han ställde upp saker. Jaha. Så vi fick måla efter. Det var ungefär som det gamla i läroverket. Man fick måla av en ljusstav. Eller teckna kanske. Ja, och sen gick jag i Borås målarskola för Hideus. Jaha. Gamla Hideus. Akvarellånaren. Hur länge var du i Paris? I 3 månader. 3 månader, ja. Ensam alen. Grund. Jaha. Men ger det under en sån där period då, fick du en inblick om man säger i utvecklingen av måleriet? Det var mycket, värdefullt. Det var mycket att teckna ute på gatorna. Och jaha. Jag var ute på och tittade överallt. Behöll du några? Ja, jag hade väl med mig hem, hade jag väl ett 100-tal. Ja. Akvareller, bland annat en 14-15 oljemålningar. Ja. Men de gick ju åt fort den kom hem. Ja. Då fick man inte behålla. Så där nere sålde du ingenting? Nej. Det kanske inte tillåtet? Jo, det var det säkert. Ja. Så det är själva basen som det har utvecklats ifrån? Det är basen, ja. Jaha. Och det är kanske det som skiljer en som utan lärdom ger sig på det. Ja. Jo. Sen när jag kom hem så flyttade vi till Norrköping. Du säger vi här? Ja, Ann-Britt och jag. Alltså, min fru, ja. Och där arbetade hon på ett ställe och jag målade som vanligt. Det gick ju lika bra. Jaha. Och sålde efterhand eller hade du kontakt med konsthandeln? Ja, jag hade kontakt med en som sålde tavlor. Den kom från Stockholm. Och det gick ju bra. Ja, det gäller ju inte bara måla utan det måste ju omsättas också. Ja. Vi måste ju leva också. Var är vi framme då? 56, 57, ja. 58, då bodde vi där. Sen flyttade. Då var det väl, började på att lätta lite med pengar så kunde handla lite. Ja. Det var väldigt fint. Jaha. Sedan därifrån Norrköping flyttade vi till Uddevalla. Jaha. Och bodde där i 2 år. Var någon speciell det var min fru som flyttade till en annan hattafabrik. Oh, ja. Och jag var du med naturligtvis. Ja. Och det gick ju lika bra. Så fick du västkusten på köpet. Ja, just det. Ja. Mycket vackert i Uddevalla. Jaha. Mitt på sommaren alltså. Ja. Annars var det rätt så trist på vintern. Ja. Det är rått och kallt och blåsigt. Ja, det var det. Men du målade den för hela tiden? Jajamän. Ja. Sedan det kanske stilleben kom in mer i bilden när du låg så. Ja. Jag hade en rätt stor ateljégrej där nere så jag gjorde lite byster och gips och grejer. Och sen när vi slutade i Uddevalla så flyttade vi till Norrköping. Ja. Och bodde där i 5 år. Var det hustrun som fick en styrde nytt. Ja, just skutan. Det. Ja. Ja. Jojamän. Och du levde hela tiden på målet? Ja. Fick kontakt med många olika konstnärer där. Försökte du ut olika grenar av måleriet? Ja, just det. Så du kom in mycket på Mycket trevliga konstnärer på Gävle. Du talade om kroki tyckte jag förut här. Ja. Efter nakenmodell, ja. Jaha. Jag har gjort mycket. Du har gjort också. Ja, du har behärskar hela fältet. Hela fältet, ja. Och det kanske hör till? Ja, det hör väl till. Och intresset driver väl så. Ja, det är väl olika begåvningar. Det finns ju de som bara gör oljor. Ja. Det finns det. Och det var trevliga bekantskaper i Norrköping också. Vi bodde där i hela 5 år. Jaha. Och där flyttade vi från 1900 till Uddevalla. Därifrån till Gävle. Gävle också? Gävle har vi bott också. Jaha. Där har vi bott i 5 år.
Ni har prövat på lite olika landskap. Har du fångat upp skillnaden i de olika landskapens natur? Den vackraste landskapen är nog i Tranås, tror jag. Du säger det? Ja. Ja, det är ju en blandning. Vi bodde där i 5 år, sen flyttade vi in till Tranås igen. Och det var också min fru som fick en annan plats. Jaha, här i Tranås. Var det en modaffär då? Eller? Nej, det var en... Det var Hellqvist & Dahl. Pälsfabrikanter. Pälsfabrikanter, just det. Men nu går det inte så bra för... Bra för hattarna och det. Nej. Det har nästan slutat upp att använda hattar. Minst under damerna. Ja, men det är ju på den kom, punkten. Kommer de på den punkten? De börjar nog igen. Du kan se en promenad på Storgatan så till och med småtös. Ja, just det. Det är roligt att se. Måste man säga. Ja. Och du är mitt uppe i ditt måleri. Det kan man ju se på utställningen där borta. Jag har inte tittat på årtalen för en del, men... Men ni är välkomna dit. Det är väl från senare tid alltså. Ja, alltihop. Jaha. Bland annat så har jag målat ett par sån här Highlands Cattle-kor som en bekant har uppe i Gränna-trakten. Grännaberget egentligen. Ja. Vad sa du? Ja, det är en höglandsko alltså. Jaså. Highlands Cattle är det. Jaha. Så det är biffdjur kanske? Det är inte biffdjur här. Han ska ha någon som avel ungefär. Han har 6 stycken sådana som går där uppe. Jaha. De kan ju vara ute hela dagen och ute på vintern. Och där kommer de inte ett dugg. Och där har du hittat lite, lite motiv. Och jag målat dem. Det är en stor tavla på utställningen. Jaså, det ska vi lägga märke till. Och där går den faktiskt och folken och tar på korna så naturligt. Det här du tar i Norrköpingstiden och Gävletiden, hade ni någon sån där konstnär, höll ni ihop konstnärer? Ja, det gjorde vi. Kontakter och stöttade varandra. Det var väldigt givande. Man kan ju läsa om i boken om Herman Norman där, när de var i Stockholm. De var ju fattiga allihop, men om någon fick sälja en tavla då så delade de. Jaha. På inkomsten. Ja. Och kunde ha en liten fest till och med. Jo. Sånt händer allt. Ja, det får göra det. Det är inte alla gånger som penningväskan är full. Jo, nej. Det måste vara lite vanskligt. Ja, du talar om Herman Norman. Ja. Han har ju sin staty där nere. Ja, just det. Väldigt trevlig sak. Ja, det är någonting ganska säreget. Ja, det tycker jag. Att se, det brukar vara en byst eller vad ska jag säga utav dem. Men är det hela människan? Hela människan. Ja, just det. Mannen. Man kan inte se där eller ana att det är sån styrka som det berättas om hans armstyrka. Men det är ju konstnären som har lagt sin syn på hur han uppfattar. Det menar den skapande konstnären. Ja, vi var ju där på inbyggningen. Det var väldigt mycket folk. Ja, jag var där också. Hela släkten var där. Det var festligt. Det får man då säga. Ja. När en sån här utställning som den som nu pågår borta hos Kronström. Är det du som tar initiativet och frågar om han vill ta emot dig som utställare? Eller frågar Gunnar Kronström om du har motiv? Uppslaget kom från min fru. Jaså. Gemensamt med Gunnar Kronström. Ja. För jag hade inte tänkt att... Och har haft en utställning egentligen. Nej. Men det har ju gått ganska bra. Ja. Hos honom. Ja, det har vi haft tidigare. Så. Ja, många gånger. Sen sista hade jag 1987. Ja, det är 6 år sedan. Jaha. Nej, men allmänt så är det ju väldigt lite pengar över just för konst idag. Mm. Utan det folk har, det lägger de på mat det mesta. Ja. Och möbler och konst hamnar i andra hand, eller tredje hand kanske rent var. Men det märks att det är en liten uppgång. En uppgång, ja. Det var väl något liknande uttalande om den här utställningen som var före dig där. Ja, utan han Tengbom, ja. Ja. Han sålde ju ganska bra. Ja, jag hörde sägas det. Ja, men
Det är ju roligt att höra att du har sålt, för det kan man se allmänt också som ett tecken på att det håller på att vända. Det håller på att vända. I vår lågkonjunktur. Ja. Det här, har du för framtiden, du tänker arbeta så här alltså med utställningar. Ja. Men det kommer folk också naturligtvis hem till dig. Det kommer folk hem och frågar. Oh, ja. Och det är kanske det allra roligaste. Ja. Det kan man nog säga. Ja. Hur är det? Är du nöjd med det system av beskattning som är på konst nu? Ja, han är väl inte så farlig, Gunnar, egentligen. Men ja, jag tänker närmast skatten som man får lägga till staten. Omsen eller vad det heter. Ja, just. Om du ställer den här, då behöver du inte redovisa moms, eller är det? Nej, jag behöver inte redovisa moms. Men så fort det blir genom handel. Genom handel blir en helt annan sak. En helt annan sak, ja. Det kanske är lite snedvridet på det. Ja, det är lite snedvridet. Men utställningen som sådan får man betala till Gunnar också. Ja, det förstår jag. Men skulle man till exempel ta upp i Stockholm och Göteborg får man betala väldigt mycket. Mycket mer, ja. Det är nästan ruiner för en del konstnärer. Ja, det kan man förstå. Det måste... Så det är lite moderat. Ja. Gunnar. Jag har inte någon som vill ha en jobb. Vi har också en sån där. Här finns det några beskattningar. Det är nästan jämte. Det är bra. Ja. Och de har kommit till oss.
kanske har något sånt band, men annars skulle någon äta av på den.